Alltså musiken, den har ju alltid haft en självklar plats för mig. Skriva låtar, det har jag hållit på med sen jag var liten egentligen. Så från början gick det mycket långsammare. Från början var det liksom... Så kände jag, men fasen, det här är riktigt schysst flow liksom i låten, och så lade jag på texten och sen så kom den, så blev det intro till Frost. Kaps.